Du kanske tror att jag sover? Jag är Gustav den tredjes dödsmask. Det kanske låter lite otäckt men anledningen till varför jag och andra dödsmasker gjordes var främst för att personer, kanske du, ska kunna göra målningar av Gustav den tredje som liknar honom. Någon fotograf eller sån där smartphone hade vi ju inte.